Hejsan ungdomar. I fredags så lärde vi oss de olika ordklasserna. Vi lärde oss att ifall vi kan ordet vraksippa så får vi hjälp att komma ihåg alla ordklasserna. Vi lärde oss verb, räkneord, adjektiv, konjunktioner, substantiv, interjektioner, prepositioner, pronomen och adverb. Vi pratade också lite grann om att ett ord alltid tillhör samma ordklass. Det är alltså liksom någonting som man, en familj man ständigt är medlem i. I skillnad till satslära. När vi lite senare under terminen ska prata om satslära och satslösningsscheman, kommer ni att upptäcka att olika ord kan tillhöra olika satsdelar i olika meningar. Men ett ord tillhör alltså alltid samma ordklass. Och jag vill att ni lär er alla ordklassernas namn i det här läget. Och en liten hjälp på vägen är ordet vraksippa. Vi har också börjat att prata om verb. Verb är alltså en ordklass som innehåller ord som uttrycker en handling. Man går, man står och så vidare. Antagligen så har ni tidigare i utbildningen lärt er att rabbla olika temaformer. Alltså att springa, sprang, sprungit. Att läsa, läste, läst till exempel. Temaformerna, namnen på dem. De som man säger ett fram, att framför heter infinitiv, att läsa. Preteritum, det är det som hände igår, läste. Supinumformen är läst, har, hade, läst. Jag vill att ni kan de här tre begreppen, infinitiv, preteritum och supinum. Och de kallas alltså för temaformerna. Med hjälp av temaformerna kan man skapa alla olika tempusformer. Tempus betyder tid. Och vi kan böja verben så att de berättar när någonting har utförts. I svenska språket så blandar man inte in vem som gör någonting. Och det syns inte i verben på svenska. I motsats till exempel spanska där man liksom böjer verbet efter person också. Men inte på svenska alltså. En tempusform är den som händer idag. Det är presens. Och sen så har jag faktiskt en av temaformerna. Den har samma namn här. Preteritum. Det som hände igår. Sen blir det lite roligt. Perfekt kommer ifrån supinumformen. Så med hjälp av supinumformen och ett hjälpverb så kan man få perfekt. Alltså, och då använder man sig av hjälpverbet har. Har sett. Har läst. Och då är har hjälpverbet. Så har tillsammans med supinumformen av verbet skapar alltså tempusformen perfekt. Jag har läst. Jag har sett. Jag har gått. Jag har motionerat och så vidare. Ifall man tar ett annat hjälpverb, hade till exempel, och supinumformen. Så supinumformen plus hade, då får vi pluskvamperfekt. Jag hade läst, jag hade suttit, jag hade motionerat och så vidare. Sen har vi en spännande kvar som är futurum. Futurum är... innebär någonting med framtiden. Någonting som man kommer att göra. Och då använder man sig av hjälpverbet ska. Jag ska läsa. Jag ska se. Jag ska sitta. Och då tar man infinitivformen utav verbet plus ska framför. Och då får man futurum. Och här jag vill såklart att ni kan alla de här tempusformerna. Att ni vet hur ni bildar dem. Och så vill jag att ni kan begreppet tempus. Att det handlar om tid. Och det kanske kan kännas fånigt att känna till alla de här namnen. Men det är jätteanvändbart.
dels så när vi håller på att analysera olika texter så behöver ni veta vad som menas med när vi pratar om att ifall någonting är skrivet i preteritum eller i presens eller futurum. Och ni behöver veta hur man skapar de här olika tempusformerna på svenska. Så det gäller att man har ett språk om språket. Då går vår inlärning både i svenska och andra språk snabbare och effektivare. Så därför är det bra att kunna de här orden. Och så ska vi naturligtvis träna på dem mera. Okej? Okay?